Hej! Hej! Elinor heter jag. Jag är 28 år gammal. Tvåbarnsmamma. Det här är en utav dem. Det här är Kit. Min 6 månaders bebis. Och min treåring. Eller han är lite mer än så, han är 3,5. Han är ute med pappa och leker. Så vi passar på att starta introduktionen. Jag tänkte börja vlogga lite om vårt liv och lite om vårt livspussel. Jag tycker det är så himla kul att kolla på andras vloggar och när andra pysslar och fixar och håller på. Så att jag tänkte vara med och bidra lite till det, tänkte jag. Så nu har jag varit igår faktiskt och köpt en kamera. En kamera, en vloggkamera. Har faktiskt laddat ner ett redigeringsprogram, ett gratis, för att jag vill inte, förutom att jag har köpt en kamera som är ganska dyr, så vill jag inte lägga ner överdrivet mycket pengar på någonting som en hobby som inte drar in några pengar. Och jag går ju på mammapenning, så att jag har ju fått liksom köpa en kamera för sparpengar, mer eller mindre. Så, som sagt, det här är Kit. Och sen får ni prata med Jax. Det där gör ont. Hej då. Så, nu har jag faktiskt lagt Kit för att han var så himla gnällig, ni kanske märkte det. Så han sover, vi har så smidigt, jag kan stoppa ner honom i overall och allting, alla kläder. Och sen stoppa ner honom i vagnen, ut på balkongen och han sover. Så skönt. Så vi ställer en baby watch som jag stoppar ner i liggdelen så att det inte ska störa varje gång det blåser och sånt där. Nu har vårt fokus väldigt dåligt. Så, vi har precis kommit hem för typ kanske 30 minuter sedan i och för sig. Så jag har ammat honom, filmat lite introduktion och vi kom hem från ICA Maxi, by the way. Jättedåligt att förklara. Men vi har, eftersom att det är nyårsafton idag, så har vi handlat lite inför kvällen. Och vi kommer inte att göra någon jättegrej, utan vi kommer bara ha det mysigt, lägga barnen när de ska sova, spela bingolotto. Som jag typ tror att alla gör, mer eller mindre. Eller kanske inte ungdomar, men... ni ser ju att det är lite stök här bak också. Det är från frukosten som vi har varit lite dåliga på att plocka undan. Men, i alla fall. Det här blir kvällens snacks. Som vi har handlat. Rickard hade ett önskemål om lite marängsviss. Nu kommer jag flippa min skärm igen. Så kommer vi filma så här istället. Här är kvällens. Så det blir lite popcorn. Lite bär. Jag ser här. Så. Ja, men som sagt, det blir en marängsviss. Och vi har lite bananer hemma. Och hallonfanta. Så det är vad kvällen kommer ha att bjuda på. Och sen... till middag så käkar vi bara spaghetti och köttfärssås. För att vi orkar inte hålla på. Det är bara vi två. Och det blir mysigast om vi inte gör det så komplicerat. Och inte har så sjuka förväntningar på kvällen. För varken jag eller Rickard är speciellt... alltså vi tycker om att ha kul och sådär. Men vår åsikt är att det är skönare att göra det lätt när man har två barn. Än att... hålla på och anstränga sig, bli ledsen och sur för att kvällen inte har blivit som man har tänkt sig. Och ja, så vi kör på enkelt, spaghetti och köttfärssås. Varför jag tittar ut här, det är för att vagnen står här ute på balkongen. Och så. Det blir våran kväll. Vi kanske skålar i någon litet bubbel eller någonting sånt där. Som vi har hemma, men basically
ja, så får det bli. Så har det varit de senaste nyåren också när vi har haft barn. För att vi känner inte för att åka iväg om man inte sover borta. Och har en säng på det andra firandet liksom. Eller om man har kompisar över. Förra året hade vi Jacks gudmor här, Hanna, och hennes kille Broa. Och då hade vi faktiskt, de sov kvar och vi hade jättemysigt firande. Vi spelade bingolotto, åt god mat. Ja, men de kunde inte komma i år, tyvärr. I alla fall. Ja, och nu ska jag ställa mig och steka lite lunch. Vi ska göra pannkakor tills Jax kommer in. Så nu kör vi. Lite pannkakor. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más, ay, ay. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos. Y más, ay, ay. A través de la gran oscuridad. Tre. Men vad heter du? Vad är ditt namn? Tre. Är ditt namn Tre? Mm. Du är 3 år gammal. Mm. Mm. Vad heter du? Jag heter Jack. Mm. Vad heter du? Jag heter Rickard. Äter du Rickard? Mm. Mm. Vem är Rickard? Ja. Han är där inne. Ja. Vem är Rickard? Vem heter Rickard? Han sitter på mattan. Ja, men vem är Rickard? Vem heter Rickard? Det är pappa. Ja, vad bra. Vad heter din lillebror? Nej, det är Rickard. Mm. Vad tycker han om att göra? Han tycker om att äta bilar. Äter han bilar? Jaha. Och min tro. Äter du bilar? Vad äter du då? Jag äter pannkaka. Pannkaka? Jag får inte äta pannkaka. Får du inte? Ja, jag får inte äta pannkaka. Han är för liten. Ja, det är sant. Han får inte äta pannkaka. Nej, det är sant. Varför får inte Kid äta då? Jag får äta sin mat. Ja, han får äta lite bebismat. Bebismat? Mm. Han får inte äta min mat. Nej. Vad är den där för? En kork? Mm. Mm, det är från pappas rörpang igår. Mm. Mamma tänkte börja filma oss lite. Tycker du att det är kul? Det blir kul. Nu ska vi gå och spela lite fotboll. Nu väntar vi bara på Jax och pappa. Jax är så långsam på att ta på sig kläderna så vi gick ut i förväg. Där. Hej. Är det din boll? Hej, hej. Jag är glad att vara
att göra så mycket grejer. Jag springer runt med den kameran. The support I get. Du har redan missat. Så du kan ju börja med att gå och beställa det du ska göra. Älskling, de har stängt imorgon. Jag, Rickard. Springer från konflikt. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad y más allá. Har du gjort något mål? På pappa? Ja, inte på pappa. Har du gjort något mål på mamma då? Har du? Ja, vad bra. Vad äter du för något? Ett äpple. Vad har du där? Vatten. En sol, trueno de horizontes, seremos miles.